Hej, välkomna till nytt video på min kanal. Idag så kör vi lite mer Minecraft. Alltså den här himla graven är ju helt sjuk. Men i alla fall, vi har Filip i andra örat. Hejsan. Som igår. Men jag vet inte vad jag ska göra. Just det, ska vi bygga... Du kan köpa mat av mig och ge mig alla dina pengar. Det kommer jag aldrig göra. Jag kan köpa mat, men jag kommer aldrig ge dig alla mina pengar. Det här himla området där är ju inte ens klart, herre jag. Det är ju en öppning. Och sköldpaddorna är ju bara i det vanliga stället. Och det är 4 sköldpaddor. Jag tror jag vet vad jag ska göra. Jag behöver hämta... Hårt och en kyss i kött. What the fuck? Åh nej, åh nej, åh nej! Spring, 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 spring! In, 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 fort. Holy fuck. Aj! Alltså, för fan vad det är bit. Nej, det blir det inte. Nu kommer du med här lille creeper. Den ska jag ta. Det kunde jag. Åh, det där är den lilla ön där. I must go. Jag har båt, jag har en
Jag har en båt, jag har mat, jag har vapen och jag har min karta. Nu måste jag springa till hamnen och åka för att utforska den andra kartan. Filip, jag ska ta och skicka en liten dator. Jag håller på med dem. Vem skriker i bakgrunden? Inte jag. Är det en Simpson som skriker? Yes, it's new super nutrient shell. Yes! Jag har allt för att göra konduiten. No! Eller vänta, får jag också... Men vad säger som vi gör undervattenbit av stan? Eller du får köpa den om du vill, men den är dyr. Hur mycket är det? 750 mindcoms. Ja, jag tänker på det. Men att det är bara förslag så att alla så vi kan ha staden under vattnet också. Mm. Jag tänkte liksom, den ger dig mörkersyn. Den ger dig, alltså, att du kan andas. Ja, och mörkersyn. Ja. Allt där. För 750. Vi borde dela på det faktiskt. Men jag tycker vi har den under vattnet. Ja. Jag är på väg för att utforska lite för så är det här är faktiskt bra att jag utforskar. Då kan vi hitta något bra ställe. Eller ja. Nej, jag tycker faktiskt vi ska ha den i närheten av den vanliga staden. Ja, men jag kommer nog bygga någon affär där nere. Du och dina affärer. Helt sjukt. Vad är det här för lite skit i grejen här? Fem skor, två skorpioner check. Bra. Där är den där pelaren ni gjorde när ni åkte till gamla eller till nya mesan. Jag ser den härifrån. Den pelaren som Alva gjorde. Och det där var ett flitigt högt berg. Sidan.
där var det inte mycket, det var verkligen inte mycket. Det finns inga där uppe. Filip? Ja? Du vet det skeppet som du hittade dina emeralder på? Ja. Låg där på sidan. Nej, jag minns inte. För att jag hittade ett skepp här som låg på sidan där det bara låg, där just nu bara ligger vete och en rutten potatis. Jag tror rutten potatis är i. Då kanske det är den jag hittade smaragderna i. Ja, för... ja. Det här var ganska bra, så jag ska ta och vila till natten här. De här två törtelserna här. Och tog jag upp min båt. 4 törtels! Wow. Ett får sitter i min vagn. Det här fåret dog. Här ska jag vila idag. Ännu en skorpion. För att det är liksom... det är typ på en halv ö. Ja. Där det är två granar ute på en liten udde. Ja. Jag tror ändra till dag. Jag hatar nu det så här. En babysåsna! En babysåsna! Åh! Jag hittade 4 turtles på den här stranden. Och ett taget. Jag åker vidare. Ännu mer törsel. Ännu mer törsel. Det är också nu att jag kan hitta en hån så här av skorpion. Jag ska så. Jag vet inte vad det var fjonkig då. En fega turtle. Now you will die. I need your scoot. Där. Där. Jag fick bara sjögräs. Jag hatar att han bara fick bara sjögräs. Jag behöver ha en hån innan hon börjar lägga äggen i det här spelet. Så kan de här frågorna, det måste vara så realistiskt. Jag råkar droppa en skorpion. Ja, där är det skorpionen. De här potatisarna är superbra. Jag har 3 stacks kvar. De här ska bli onlevis bara för deras ägg. Ja. Eller kibbel. Som... ett woodland mansion, jaha. Utforskar du då? Nej, det kommer jag inte göra. Då kommer jag behöva åka hem. Men så det funkar ifall du går in, drar du i det nästan när man säger det. Jag vet, men jag kommer inte gå in i den. Jag har en nästan död yxa. Och om jag kastar mina... är såna här tridents. Då kommer de när jag dör kan jag inte plocka upp dem igen. Och då måste jag alltså ta och starta om världen. Och då jag har 4 tridents. Nej, 3 tridents har jag. Jag vill inte förlora dem.
Men vänta, en grej jag verkligen måste göra. Jag kan inte hålla mig från att göra det här. Jag tror ni redan vet vad jag ska göra. Ja. Vad ska jag göra då? Inte där, inte där. Vart är den då? Här ska det nog vara. Där är de. I have the conduit. Okej. Jag hoppas verkligen att jag hittar till chip. Jag vill hämta grejer. Cola. Jag ska jag på bio. Och se How the Weeknd. Vad är det där? Koraller! Jag kommer inte ta dem. Ah! Holy fuck! Och det där var inte bra för mig. Andas ut, in och ut. Jag blev nästan dödsskrämd. Eller jag blev typ skrämd till döden. Ni hörde mig. Jag blev skrämd till min död. Du hörde hur jag lät. En jävla round. Det är ett skepp. Det där är ett skepp. Kan jag ta och sätta ut. Oh, what? Wow. Här var det många grejer. Thank you.
ska man ta bort den då? Hur ska jag kunna få ägg ifall jag bara hittar honor? Honor lägger ägg? Ja, men jag behöver en hane för de ska lägga äggen. Upp, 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 upp. Jag är dum i huvudet. Men! Jag måste ta början. Har jag på riktigt förlorat den nu? Aj, jag tycker bara att vi gör så här. Förlåt hörni, men jag är tvungen. Vad? Creative. No! Jag är faktiskt tvungen. Så. Alltså, jag hatar att göra det där, men jag var tvungen. Men har du egentligen inte varit tvungen då? För det första, det var min Heart of the Sea som jag inte kunde få bort. Så jag skulle behövt, alltså, ja. Jag bryr mig inte. Anton, ifall du fick gå in i Creative, får jag det eller en gång? Jag gjorde det bara för att jag, alltså, glömde, eller ja, för att jag inte kunde få ut den där igen. Jag tog bort den och fixade dit den igen. Så det är som att jag aldrig har gjort. Men ifall jag, kan jag snälla få ta något då för du? Men jag, hörru, jag gjorde det. Jag tog bort det jag hade gjort och tog tillbaka det till mitt inventory. Alltså det är som att jag aldrig har gjort det. Ja. Och plus det kommer ju bli bra för hela staden, för annars så skulle vi behöva hitta en till Heart of the Sea och hämta 10 eller 8 till sådär skal. Ja. Och det skulle ta lite tag. Det var bra för hela staden det gjorde. Har jag några facklor på mig? Det har jag en, jag har fyra pickles. Seriöst. Jag måste göra en grej.